fylla på den här listan. Jag gjorde en lista åt mina elever på bra låtar att kunna komma ihåg när man är på spelmansstämma. Och en sån låt är ju Skeppar Schottis av Tore Hedelin. Den här har ju en väldigt brokig och lång historia. Och jag har hört den av en av döttrarna till Tore. Så att jag har väl någorlunda koll på vad som är sant och inte sant. Men samtidigt så är det ju lite sådär. Men det var alltså, de köpte en båt som hade legat på land väldigt länge. Tanken var att åka hela världen kring. Och gjorde en rundresa. Och bara spela. För pengar och mat. Typ. Det här var alltså tidigt 70-tal. Men det gick ju åt skogen. De la ut den i vattnet. Och det var så här stora springor mellan bordläggningen. Men det sväller ihop när den kommer ut i vatten. Och det är ju sant. Men de skulle väl ha låta den ligga ett par veckor. Men de hade bråttom så de skulle boxera över den. Hem till Tore då. Och den sjönk mitt ute på fjärden. Så de fick kapa trossen för att inte dras med som ett flöte. Men Tore hade ju gjort en låt för att fira den här, att de har fått hem den här båten och kunde påbörja det här projektet och bygga om den och åka världen jorden runt om. Jag tror han hade skrivit någon textrad också. I alla fall hade han skrivit refrängen och den går: åka hela världen kring, inte göra någonting, rajda-di-rajda-di-rajda-di-ro. Åka hela världen kring, inte göra någonting, rajda-di-rajda-di-rajda-di-ro. Det var ju en typisk 70-talsdröm. Men den är rolig att spela. Och den går på två ackord. Den går på ett D6. Som är då alltså, den går i D-dur. D6 är alltså D, första ton i skalan, Fis, tredje ton i skalan, A, femte ton i skalan och B, sjätte ton i skalan. D, Fis, A, B. Ljusare, D, A, Fis, B, B, A, Fis, B. Det är det ena ackordet. Det andra ackordet är ett A7. Och A7, det är ju en fyrklang. Alltså varannan ton i skalan tills man har fått ihop fyra. A, inte B men Cis, inte D men E, inte Fis men G. Och så har vi ett A där. Alltså A, Cis, E, G, A. Baklänges A, G, E, Cis, A. Så det är de två ackorden. D, 6. D, Fis, A, B. Eller. Och A7. A, Cis, E, G, A, G, E, Cis, A. Det är de som hela låten bygger på. Och sen tycker jag, det här är en av de få låtar som jag inte tycker att man ska spela normal dansschottis. Utan här ska man spela reggae. Och hur går då det?
andra och fjärde taktslaget med uppstråk. Men det blir ju alltså åka hela världen kring, inte göra någonting. Ra-da-di-da-di-da-di-da-di-da. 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 Så, nu gjorde jag lite gitarrakord på. Men typ, det ska ju till en gitarr då med efterslag va. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så. Och så en bas. Bom, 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 bom. Då har vi. Ja. Men det kan jag inte visa nu. Då ska jag ha en hel orkester med mig. Men ibland så svänger det till. Och ibland gör det inte det. Okej, sakta. D. 6. Det är B som gör att det blir D6. Thank you.
men så är det ju då. Börjar på fel ton. Sax ner där. B, A, Fis. D, Sax. Fixa till ett uppstråk där. Inte svår, men jag kör den i tempo en gång då. Åka hela världen kring, inte göra någonting, så att man kan alltså, tar man sig igenom andra reprisen en gång, så kan man sjunga resten av gångerna. Åka hela världen kring, inte göra någonting, thank you.
ha roligt med låten. För det tror jag Tore hade. När han gjorde det. Okej. Okay.